alla Tyresö FF-are. Välkommen till Studio TFF. Det här är premiäravsnittet faktiskt. Och jag välkomnar tre gäster. Ni känner säkert igen de flesta. Klubbchef Robin Grandin. Sportchef Jeppe Mauritsson. Och Lars Sörhus. Tränare F15. Stämmer. Välkommen, välkommen. Tack så mycket. Är allt bra? Det är varmt. Ja, det är varmt. Väldigt varmt. Bra, härligt. Ja. Det ska man ju inte klaga på. Nej, det gör man inte heller. Robin, ja. Lite frågor till dig. Mm. Jag har ganska många frågor, men vi kan börja med. Ja. Du har varit i föreningen i ett halvår nu. Mm. Kan inte du berätta lite om dig själv, din bakgrund och vad som gjorde att du hamnade hos Tyresö FF? Ja, men absolut. Nej, men som sagt, jag är ju gift, har två barn, bor här i Tyresö. Har ju tidigare kommit ifrån sportsmanagement-sidan, men har nu senast varit i då näringslivet här under då 7 år. Och kom i kontakt nu då under förra hösten med våran nuvarande styrelse som ju består av ungdomsledare i då klubben. Och där man hade en vision, en tanke om att jobba på ett mer professionellt och strategiskt sätt. Och man kände att man vill ta klubben till då nästa nivå. Och jag attraherades väldigt mycket av styrelsens tanke och vision. Och därav bakgrunden helt enkelt till att jag står här just nu. Kort och gott. Trevligt, trevligt. Hur skulle du säga att läget är i föreningen just nu? Det verkar ju hända väldigt mycket. Jo, men föreningen så att vi mår väldigt, väldigt bra. Det händer mycket som du är inne på. Vi har ju gjort en väldigt fin, fin vår där med bra utfall både på våra kupper och på våra camper. Tittar vi på marknadssidan så jag tror förra året hade vi väl 3 sponsorer under hela året. Just nu har vi dryga 50, så att det tickar på. Yes. Sen jobbar vi mycket med vårt hållbarhetsprojekt, Tyresös hjärta, som är en väldigt viktig fråga för oss. Och det har ju varit väldigt givande. Vi har haft en föräldrautbildning nu den 27 april med Tyresös kvinnojour och manscentrum. Vi kommer ju under hösten nu ha åldersanpassade föreläsningar för vår ungdomslag och kommer precis ifrån vår drive-infopoll här med Graningsringens ungdomar. Så att det är ju frågor som vi jobbar väldigt, väldigt målmedvetet med. Så att just nu rullar det bästa på oss, ska vi säga. Kul, kul. Vad skulle du säga är din drivkraft med Tyresö FF? Nej, men det är framförallt att någonstans frigöra klubbens potential. Det var ju det som jag attraherades av när jag kom hit. Att Tyresö FF är ju ändå stadens lag, om man får säga så. Mm. Vi har kommunens färger, finns mitt i stan, i en kommun som växer väldigt mycket. Och jag tycker att det finns väldigt fina förutsättningar här att bygga vidare på. Och att egentligen bygga klubben vidare, jobba på ett modernt och professionellt sätt och utveckla klubben framåt. Vi har ju i verksamhetsplanen nu för i år har vi ju satt som mål att vi ska både vara Tyresös ledande samhällsaktör men också vara Södertörns attraktivaste fotbollsförening. Och det tycker jag att vi har börjat ta steg emot. Så. Absolut, absolut. Och föreningen växer ju fram som du säger. Vilka fokusområden blir extra viktiga framåt? Ja, men för våran del, vi har ju precis haft en dagskonferens där vi summerade första halvåret och känner att vi ligger väl med i alla processer och allting som vi jobbar med just nu. Så det är ju framförallt att fortsätta jobba med våra intäktsflöden, skapa ännu bättre förutsättningar för den sportsliga delen och för Jeppe där borta att lägga på barn- och ungdomsverksamheten. Så att vi har en del spännande även framåt. Härligt! Och då kommer vi direkt till dig här då, sportchef Jeppe. Kan du presentera dig själv, din bakgrund och hur du hamnade i Tyresö FF? Ja, självklart. Jag har varit här i 3,5 år nu. Och min bakgrund är ju att jag spelade fotboll fram tills jag var 17-18 där någonstans. Och sen har jag jobbat i olika ledarfunktioner sedan dess egentligen. Både pluggat på GH och Bosön men sen jobbat som fotbollstränare egentligen största delen av mitt vuxna liv. Framförallt har jag jobbat i akademier här i Stockholm som Brommapojkarna, Hammarby, AIK. Men jag var även uppe i Norrbotten i Piteå 2 år och jobbade med herrlaget där. Okay. Och efter 2 år där så dels träffade jag min nuvarande sambo och vi bestämde oss för att vi skulle flytta till Stockholm igen. Och då var jag i kontakt med flera olika föreningar och Tyresö var angelägna om att få hit mig och jag tyckte det lät väldigt spännande och ja, vi hittade en bra match helt enkelt. Så på den vägen är det. Tur att du flyttade till Stockholm helt enkelt. Ja. Typ för Tyresö FF. Hoppas jag. Hur skulle du definiera föreningens sportsliga filosofi? Ja, vi är ju en förening som vill jobba aktivt med de medlemmarna som vi har. Vi jobbar inte så mycket med att rekrytera spelare utifrån utan vi jobbar med ett fokus på våra egna spelare. Så den rekryterings fasen vi har det är egentligen för barn som är unga, alltså 5, 6, 7, 8, 9 år ungefär så. Där vill vi bli
Och där är vi också stora och vi har en bred verksamhet. Och så vill vi ha en tydlig plan, en spelarutbildningsplan som vi implementerade förra året och jobbar hårt med just nu. Som bygger på att vi tränar på rätt saker i rätt åldrar. Det är mycket individuellt fokus i de tidiga åldrarna för att sen bli mer och mer lagfokus och mer kollektivt fokus i äldre man blir. Vi har också en tydlig filosofi att våra äldre lag ska bestå av spelare som kommer från den egna föreningen. Och där är vi idag jätteduktiga. Vi vill bli ännu bättre, men vi är redan väldigt duktiga på att lyfta upp egna spelare, unga spelare till våra seniorlag, både på här- och damsidan då, så att säga. Så det är lite grunden av det. Sen vill vi också, vi är ju en breddförening, så vi vill kunna attrahera och finnas till för alla, oavsett hur mycket man vill träna eller vilken bakgrund man har eller liksom vilken ambitionsnivå man ligger på. Så att vi vill ha en bred verksamhet som många känner att det här passar mig väldigt bra. Det låter jättehärligt tycker jag. Ja. Vilka sportsliga fokusområden ser du som viktiga under hösten om vi sneglar mot 2024? Ja, men vi är i ett arbete nu med föreningen där vi har många lag i de yngre åldrarna som, där vi lägger mycket fokus. Och vi har haft en, ja, som alla har haft, en liten period av svårigheter när det var pandemi när det gäller utbildningar och träffar och sådär. Så vi lägger ett stort fokus på att jobba med ledarutbildning. Det är jätteviktigt för oss. Vi kom lite efter det med pandemin faktiskt. Så att det, nu är vi på god väg igen att ha mycket utbildningar för våra ledare. För det är ju de som i sin tur så ska utbilda och ta hand om alla våra barn och ungdomar. Så det är en superviktig del för oss inför både hösten och kommande år att vi blir ännu bättre på att utbilda och ta hand om våra ledare, som våra fantastiska ledare ska jag säga. För vi har väldigt många och väldigt duktiga ledare till SFF som vi vill hjälpa att bli ännu bättre. Tusen tack! Jag tänkte att vi går vidare till Lars Sörhus, tränare för våra grymma tjejer i F15. Mår du bra? Förutom att det smälter bort. Strålande är minus att det blev lite varmare än man trodde. Du kan väl lite kort berätta om vem du är och din bakgrund i Tyres FF? Ja, jag heter Lars då, som du var inne på, Lars Sörhus. Passerat 40 har jag gjort nu, bodd i Tyresö i, vad blir det, 11-12 år nu snart. Min bakgrund, för att jag befinner mig i den här föreningen, jag kopplar primärt sett till att jag faktiskt är pappa. Det var därför jag kom in i föreningen och började i fotbollsskolan här som ledare för, ja, vad blir det, 8-9 år sedan för de här grymma F15-laget vi har. Och på den vägen är det. Jag har inte ångrat en dag sedan jag började här. Det har varit bara en väg uppåt hela tiden och vi har bidragit att utveckla och utbilda ett gäng fantastiskt duktiga fotbollsspelare under den här tiden. Och varför hamnar man i Tyresö? Det är en lång historia. Den har vi inte tid till idag överhuvudtaget. Kanske någon annan gång. Men norsk är jag absolut. Ja, det är så du får se till om det inte hänger helt med på eventuellt. Tack så mycket. Du som känner tjejerna väl, hur skulle du beskriva laget? Ja, det är en bra fråga. Jag brukar benämna det som kanske Sveriges starkaste kollektiv. Vi har mer eller mindre varit de samma spelarna sen fotbollsskolan. Och det tror jag är vår styrka, det är kollektivet. Och att vi har växt tillsammans. De har växt tillsammans. De känner sig trygga i sin omgivning. Och på så sätt så vågar de också utmana sig själva. Och därigenom så har de tagit enorma kliv fotbollsmässigt och presterat på en nivå som jag inte trodde var möjlig, för att vara helt ärlig. Och nej, de slutar aldrig imponera, de här tjejerna, överhuvudtaget. Så enkelt är det. Superstolt av vad de presterar. Härligt. Hur skulle du summera säsongen så här långt? En upptur, stor upptur. Vi spelar i två extremt utmanande serier där båda lagen presterar på hög nivå varje vecka, varje helg, varje träning, varje match. Vi spelar en riktigt underhållande fotboll, propagandafotboll brukar vi kalla det. Och vi vinner allt som ett lag och förlorar alltid som ett lag. Och prestationer är ett tal för sig själv. Och de som har sett oss spela, de vet vad jag pratar om. Det är fantastiskt kul. Kul. Vad blir era främsta fokusområden resterande del av säsongen?
Det blir ju primärt sett så blir det att fortsätta leverera. Fortsätta prestera, fortsätta alltid göra sin bästa träning, alltid göra sin bästa match i alla sammanhang, oavsett. Var superdedikerade. Vi hoppas på lite mer stolpe in. Och vi ska lära oss av de misstag vi har gjort, de små och få misstag vi har gjort under våren, och bli lite mer cyniska. Och vidare ska vi fortsätta utveckla det väldigt positiva samarbetet vi har med i väldigt stor grad med F14-tjejerna och leda gänget där, som är ett väldigt positivt samarbete. Vi bland annat så rådde vi ett lag tillsammans med delat ledarskap och delat spelartrupp, och det fungerar utmärkt bra, tycker jag. Och sen så, två olika åldrar alltså? Två olika åldrar som spelar i 08-serie då. Och det fungerar alldeles utmärkt, så vi ska fortsätta att utveckla det samarbete ytterligare. Och sen ska vi fortsätta utveckla samarbete som också är väldigt bra med F16, alltså de tjejerna som är ett år äldre än oss. Och det här tror jag är en nyckel för mycket av det som Jeppe också redan har pratat om. Just det faktum att vi ska få de här tjejerna att ta klivet och bli någonstans ryggraden i de äldre lagen och juniorserier och seniorserier längre fram i tiden. Underbart. De långsiktiga målsättningarna i laget, kan du... Långsiktiga målsättningar, det är... Vi har aldrig haft som ambition om att bli bäst, men vi ska bli så bra vi kan. Mm. Men huvudsaken är att vi lyckas behålla de här tjejerna och att de är en del av den här föreningen absolut så länge som möjligt. Det tror jag är bra för dem, det är bra för oss och det är bra för Tyresö. Så det är min uppgift här, att se till att de fortsätter spela fotboll. Vilka fantastiska sista ord här. Tack så jättemycket för att ni kom, och lycka till med allt ert arbete som ni gör, som är helt fantastiskt. Vi kommer ju återkomma här i Studio TFF under säsongen, och kanske du har några avslutande ord som ja, du vill. Ja, men absolut, absolut. Studio TFF är en del i våran satsning på våra mediasida, och vi kommer att återkomma i avsnitt under säsongen.